Den är grymt fin. Väldigt, väldigt snygg. Kommer bli ett nöje att köra. Så, då var det mycket mer. Tackar, tackar. Det krävs en lilla koncentration där. Det känns jävligt skönt. Den är väldigt, verkar vara väldigt lättstyrd och lättkörd. Jag kommer nog ta med mig några polare och dra ut på en roadtrip i Sverige. Förhoppningsvis i sommar.